Ja, hallå. Välkomna till Kvällsfrost. Ikväll har vi många spännande och intressanta gäster vi ska prata med. Men vi ska börja med någonting som har blivit en supertrend de senaste åren och bara fortsätter växa i popularitet. Jag vill välkomna hit Eva Ekholm Stenberg. Tack så mycket. Eva, du är ordförande i Munskänkarna här i Kalix. Kan du berätta lite vad er organisation gör? Ja, Munskänkarna. Vi dricker väldigt mycket vin och är intresserade av det. Vi är en förening som består av 85 stycken. Ja. Så vi håller provningar med viner och mat till det, som är jätteintressant för de flesta. Ja. Och sen håller vi också ganska mycket kurser. Ja, och det vi ska göra här ikväll är att testa lite alkoholfritt vin. Ja. Ja. Och jag är ju inte en naturlig vindrickare. Och jag har inte smakat så mycket vin heller, så jag tänkte att du kanske kunde få guida mig lite i hur man smakar ett vin. Ja, det är ju en utmaning. Det blir en crash course här. Ja, precis. Prova vad är det vi har här? Jag brukar hålla på i flera lektioner med det här. Ja, okej. Nu får jag en crash course. Ja, först ska vi titta på glaset som vi använder. Det är ju lite strypning längst upp som man ser. Ja, det ser jag. Varför tror du det är så? Kan det ha någonting med doften att göra? Ja, precis. Det koncentrerar ju doften lite, så då kan man dofta lite så här, gärna skaka lite för att känna lite mer doft. Nu ska jag säga att de här är lite kalla och det ska de vara så att man kan få lite blommigt och fruktigt kanske. Ja. Du känner det? Ja, jag känner det. Ska vi smaka lite? Vi provar. Jättegott. Gott, ja, tycker jag också. Ja. Är det en personlig favorit? Ja, muskattdruvan är det. Men det är första gången jag provar en alkoholfri. Aha, jag måste säga att den är helt okej. Okay. Ja, men det finns samma med alkohol då? Alltså. Ja, precis. Ja. Och det är så jag har försökt välja någon produkt som, trots att den är alkoholfri, ofta är de lite för söta tycker jag för att passa till mat. Det blir lite saftkänsla, men den här, den har ju en sötma, men jag tycker den är okej. Okay. Eller hur? Jag tycker det var jättegott. Ja, balanserad. Ja, precis. Vad kan en sånt här vin passa till? Ja, vad som är bra att det är ändå en liten sötma. Det gör att den passar väldigt bra till asiatisk mat som har mycket kryddighet och också lite sötma i sig. Jaså. Så det här skulle jag verkligen rekommendera till. Med fisk och kyckling eller kött, alltså det spelar ingen roll för det är kryddningen som på något vis påverkar. Ja, det är lite starkare. Ja, det är starkare precis. Där. Vad kan ett sånt här vin ligga på? Ja, det just det här kostar 49 kronor. Och det gäller alla de viner vi kommer prova nu. Kring 50-lappen. Aha. Och då tycker jag det är värt. Alltså, det är ju ändå festligt att dricka vin till god mat och sådär. Ja, verkligen. Ja, men vad bra. Ska vi ge oss på det andra vinet här? Det ska vi göra. Ja. Och då får du hålla i dig här för det var grejer det. Ja. Okej. Okay. Då doftar vi lite. Ja, doftar lite. Lite annan doft förstås. Mm. Det första smakade lite fläder nästan och päron och citron och doftade. Det här är lite mer åt krusbär. Jaha. Kiwi lite. Och det är druvan som heter Sauvignon Blanc. Vi provar det här vinet nu. Druvan är Sauvignon Blanc och det är väldigt typiska druvdofter. Men det är ganska surt. Ja, hög syra. Jag vet inte om jag kan prata efter att jag har druckit. Ja, får se. Mm. Vad kan ett sånt här vin passa till då? Lustigt nog så, ja, förutom till fisk och skaldjur, alltså sådana här ganska hög syra passar jättebra till fisk och skaldjur. Men lustigt nog till syrlig getost, prova just det här. Så vi gör en blå till getost, det är klockrent konstigt nog. Jasså. Ja, ett tips. Ja, precis. Mm. Så det här ligger också då runt 50-lappen. Ja, precis. Ja, och köps också på Systembolaget. Ja, de finns, och jag måste säga att Systembolaget har ett väldigt bra utbud nu. Ja. På alkoholfria viner. Ja. Det tycker jag är roligt. Men Eva, vi ska ju se det lite senare i programmet. Ja. Men då får jag tacka så länge. Tack. Då vill jag välkomna vår nästa gäst i programmet. Välkommen hit, Linus Häggström. Tack, tack. Du blev ju nu i november utvald av kommunfullmäktige till årets Kalix ungdom 2016. Jag tänkte läsa upp motiveringen här. Han är ett föredöme för många ungdomar. En ödmjuk person som hittat sin väg i livet oberoende av andra. Han har sökt sig till organisationer där han funnit styrka och där man tagit tillvara hans godhet och kunskap.
Det är väldigt fina ord. Vad är det för organisationer de här pratar om? Ja, det var ni i första hand syftar på är väl just Svenska kyrkan. Mm. Där jag har fått chansen att både växa och lära mig mycket nya saker om människor och olika situationer, hur man hanterar olika situationer, ja, mänskliga problem. Och... Ja. Jag har också fått höra att du startade upp Moderaternas ungdomsförbund, MUF, här i Kalix. Hur gjorde du det? Nej, jag bestämde mig, eftersom jag är då politiskt både intresserad och engagerad, så tycker jag att det behövdes någonting för ungdomar som kände att de ville tycka som Moderaterna. Ja. Och jag startade upp MUF med två av mina kompisar som vi nu har en styrelse och vi kör på. Var kul. Det var inte bara MUF du startade upp, utan du är också engagerad i Svenska kyrkan, som du sa, och integrationsarbeten. Vad är det för att göra då inom integrationen? Integrationen, då har vi en liten grupp, stadig grupp, ungdomar som kommer, ensamkommande från både Afghanistan, Iran, Eritrea, lite Mellanöstern. Ja. Och där har vi en, på torsdagskvällarna i kyrkan, så har vi läxhjälp för de som behöver det. Vi har kafé, vi spelar spel och de lär sig svenska versioner på olika kortspel och vi lär oss deras sätt att se på det. Det är väldigt intressant. Om man säger så. Så ni får båda ut någonting av det, kan man säga? Absolut, det är väldigt spännande. Ja. Du försöker också få ungdomar här i Kalix att engagera sig för både politiska frågor och samhällsfrågor. På vilket sätt gör du det? Ja, men jag vill väl att man ska veta att ett engagemang måste ha ett syfte. Och ett politiskt engagemang, där blir ju syftet att man får sin röst hörd. Mm. Det kan vara en väldigt skön känsla att få det. Bara att, ja, de lyssnar på mig och mina åsikter. Inom integrationsarbete, att man kan faktiskt hjälpa någon med små medel. Det kan räcka med att säga hej i korridoren. Man kan hjälpa dem med läxor när de har svårt med språket. Och det finns mycket man kan göra. Så det försöker synas i mitt arbete. Ja. Och det fick jag ju bekräftelse på i den här utmärkelsen. Men varför är det så viktigt att ungdomar engagerar sig i sådana frågor? Därför att vi alla behövs. För att ingen kan hjälpa alla, men alla kan hjälpa någon. Och är vi bara få som gör det, så blir det inte bra. För då är det bara få som hjälper och så ska få hjälpa alla. Och det funkar inte, utan vi behöver vara fler. Och sen är det så att det är många ungdomar som flyttar ifrån Kalix, antingen för att plugga eller för att söka sig vidare. Vad kan vi göra för att de ska stanna kvar? Där tror jag att det måste till ett attraktivare Kalix, så att säga. Det måste finnas bostäder till alla, det måste finnas intressanta jobb, det måste finnas ett jobb till alla. Och det hjälper ju politiken till med, och där får man ju vara med, eftersom jag då är med i ett politiskt parti och jag får vara med och påverka det, så det känns bra. Ja, det förstår jag. Sen är det så, förutom allt jobb du gör med MUF och kyrkan och integrationsarbeten, så pluggar du även heltid på gymnasiet. Hur orkar du med allting? Det måste vara jättestressigt. Nej, men det är just det jag pratade om tidigare, att ett engagemang måste ha ett syfte, och det är syftet som driver mig. Man ser de här pojkarna, de utvecklas från dag till dag, språkmässigt, kulturmässigt. De frågar mycket om kulturen i Sverige. De är intresserade av kulturen i Sverige. Och det är det som får en att drivas. Och samma inom politiken. Det driver en att just politikerna kanske lyssnar på en. Kanske får igenom något som man tycker. Och det ger en liksom drivkraft att fortsätta. Och som lite avslutande fråga. Hur ser framtiden ut för dig? Kommer du stanna i Kalix? Jag kommer att stanna i Kalix.
nästa år i alla fall, för att jag gör nu så mycket och så många projekt som jag är med i. Så jag vill se ett avslut på dem, så jag har inte riktigt mage att sticka vidare ännu. Ja, jag förstår. Då får jag tacka dig så jättemycket, Linus, för att du kom dit ikväll. Tack. Och vi ska gå vidare till något helt annat. Kalix tunnbröd är en stor lokal favorit och vår reporter Jontan Forslund har åkt dit för att se vad som står bakom succén. Inte maskintillverkat som allt annat tunnbröd, utan det är hantverk. Har du ditt drömjobb idag? Jo, det har jag. Att jag har jobbat som officer, gick i pension och skulle ha någonting att göra. Och då tyckte min hustru att men, vi kan väl börja baka tunnbröd. Som tornedaling så har man ju inte ätit så mycket tunnbröd i sina dagar. Så att då, okej. Eller när hon har naggat dem så kör man in dem på plåt och så gräddas de, och när de kommer ut så är de färdiga att paketeras. Mm. Vi tog in tre personer, anställde tre personer som vi då har utbildat. Det här, för det är ett hantverk, de trivs med det och vi ser att marknaden ökar fortfarande, så då har vi tänkt att okej, då utvecklar vi ännu mer. Det är det enklaste sättet att ha det. Man behöver inte ha någon pålägg. Det är också en höjdare om man har extra saltat smör och lite löjrom och rödlök. Mm-hmm. Det är liksom höjdpunkten på det. Ja, det passar jättebra till vin. Ta en sån här bit. Mm. Sitter man och äter sådana här små bitar och så dricker man lite vin på fredag kväll. Tittar på tv. Jag kan lova dig en sån här låda far. De här två eller tre stycken. Du lever vidare med Kalix tunnbröd? Ja, det gör jag med glädje. Ja, hallå. Välkommen tillbaka. Nu står jag här med Eva igen och vi ska testa lite mer alkoholfritt vin. Vi fick höra här i reportaget att tunnbröd kan passa bra till vin. Absolut. Som du... Lägg på något gott bara så passar det. Lite ost kanske? Ja. Tunnbröd är ganska neutralt även om det har lite smak, så det passar. Ja. Ost, skinka. Ja, lite salt. Mm. Ja, exakt. Ja, men ska vi se vad vi har här först ut nu då? Ja, det här ser ju jättefin färg, det här första vinet. Ja. Det är ett rosé. Ja, väldigt så sparkly. Ja, lite pärlande ska det vara. Periquita från Portugal. Mm. Vi provar. Ja, vi gör det. Mm. Smarrigt. Det är gott. Ja, jättegott. Det här kan man dricka i många sammanhang. Dels precis som det är, till drink eller något sånt där. Ja. Också till buffémat, faktiskt till vegetariskt och sallader. Aha, både varma och kalla är vegetariska, passar det här jättebra. Ja. Och väldigt brett, man kan i princip ha det. Mm. Men det är ett litet festvin kanske? Det tycker jag. Ja. Verkligen trevligt. Finns det ett alkoholfritt vin som kan lura dig att det är med alkohol? Hittills har jag inte blivit lurad, kan jag säga. Men jag tycker ändå att jag har ju valt de här vinerna på vilka druvor jag tycker om. Förutom det här att jag ville undvika sötma. Och jag tycker ändå att
de är roliga för att jag känner ändå druvans karaktär. Ja, man gör i alla det. Fall. Ja. Så att det är absolut ett bra alternativ. Ja, men i framtiden kanske det kommer ett vin som kan lura till och med dig. Ja. Kanske. Man märker efter några glas. Ja. Ja. Vad är det för någonting vi känner för smaker här? Ja, här har vi ju mycket. Ja, vad känner du? Det är så svårt att säga. Får ja, precis. I en det här... liten tillklunk kanske. Vad sägs om jordgubbar? Ja, jordgubbar. Det är lite sött med dig. Ja, nobbär. Ja. Väldigt fruktigt och smarrigt. Ja, ska vi gå vidare till vårt nästa vin där, som är lite mer klassiskt rödvin? Här är utmaningen. Och då har jag valt en druva som är väldigt god till kötträtter, men passar också till fågel och så. Det är Shiraz-druvan, som i klassiska viner är ett bra matvinsdruva, så att säga. Men nu är det utmaningen. Kommer det alkoholfria matcha? Får vi se. Ja, känner du strävheten? Jag gör det. Lite torrare på tungan. Och det vill till att det är det. Lite strävt sådär, just till kötträtter och överhuvudtaget till mat är det väldigt bra. Det är inte allt för saftigt, så att säga. Nej, precis. Det där liknade ju lite mer ett originalvin, kan man säga. Men hur är det med de här alkoholfria vinerna? Är de verkligen helt alkoholfria? Nej, om man tittar på innehållsförteckningen så innehåller det ibland upp till 0,5% alkohol. Okay. Alltså pyttelite, men dock. Så att det är hur känslig man är. Ja. Men man kan absolut köra bil efter flera glas. Det, det är alltså ingen fara alls. Ja. För att få drus så är ju inte det här man ska dricka direkt. Men vad är det vi känner för frukter då? Jag tyckte jag kände lite... Ja, de här är lite mera... Är det här jordgubb och melon och allt, så är det mer åt blåbär här kanske? Ja, jag känner lite blåbär faktiskt. Mörka bär brukar man säga om Shiraz då. Ja. Vi måste tyvärr avrunda där. Men Eva, det var jättekul att ha dig här. Tack. Tack så mycket för att du kom hit. Tack. Ja, då ska vi prata lite med vår nästa gäst. Välkommen hit, Ulrika. Tack så mycket. Ja. Du går ju här på folkhögskolan, på artist- och musikerutbildningen. Men om jag minns rätt så var det inte alls säkert att du skulle gå här. Nej, alltså jag sökte inte Kalix från början, utan jag sökte lite andra skolor som låg lite längre söderut. Ja. Och så fick jag lite problem med halsen, så jag fick talförbud. Vad hände med halsen? Ja, jag har varit med, bland annat har jag varit i Belgien som cheerleader och var väldigt cheerande. Ja. Så jag fick inflammation i mina stämband. Så jag kunde bara gå på två stycken auditions. Och så kom jag hamnade på reservlistan på de här skolorna då. Och sen så hade Kalix folkhögskola kvar platser då inför hösten. Så då hörde linjeledaren av sig och frågade om jag ville skicka in en audition. Så skolan ringde upp dig personligen? Ja, eller du fick ett mejl. Du fick ett mejl, Men det måste ändå kännas lite kul. Ja, att faktiskt. Skolan ringer och snälla kom hit. Ja. Men jag tänkte att du kanske kunde berätta lite om din musikbakgrund eller musikhistoria. Har musiken alltid betytt mycket för dig? Ja, det har jag ju absolut. Jag har ju sjungit så länge jag kan minnas. Spelade fiol sen jag var 8. Fick min första gitarr när jag var 13-14. Men även fast jag inte har spelat eller bara sjungit med, så har jag alltid... Musiken är ju så mycket att det kan verkligen förändra vad man är på för humör. Ja. Om man är jätteledsen så kan man lyssna på rätt låt eller rätt artist. Och så kan man känner sig inte lika ensam i den man känner. Liksom. Vad är din go-to-artist om du känner dig lite nere? Vad får du att bli lite mer peppad? Det är David Bowie eller Linnea Henriksson skulle jag säga. Jaså, ja. Hur kommer det sig att du börjar sjunga? Du säger att du har sjungit så länge du kan minnas. Men när kom du på att det här är någonting som jag vill göra? Musiken har alltid... Det känns som att den har alltid letat upp mig på något vis. Även om jag inte
själv har satt den i huvudfokus så har det liksom kommit möjligheter och människor och så som gör. Men det var väl egentligen när jag skulle söka gymnasiet tror jag, som jag valde att söka estet. Och bara själva grejen att man får hålla på med det man verkligen brinner för, typ 7 dagar i veckan. Ja. Liksom. Ja. Du har ju spelat både i band och så har du varit soloartist. Mm. Om du måste välja, vad blir det då? Det är band. Det är band. Ja. Ja. Det är kul att vara själv också, men det är en sån gemenskap när man står på scenen tillsammans. Och vad som helst kan hända och man har kul tillsammans. Liksom. Ja. Du verkar ju vara väldigt, väldigt glad person, ganska sprallig. Det är inte första gången du fått höra det kanske? Nej. Nej. Jag tog upp det bara för att jag tyckte det var så kul att få veta att du hade jobbat som maskott i Oslo. Kan du berätta lite kort om det? Efter gymnasiet flyttade jag till Oslo då. Och så skulle jag börja söka jobb. Och så kom det upp en annons där det stod, vill jobba som smurf? Jag bara, jag vill jobba som smurf. Så sökte jag jobbet och så fick jag det. Ja. Så jobbat lite grann som Homer Simpson, smurf. Ja. Med troll. Det är ju väldigt originellt. Och vi ska ju få se dig spela lite senare på scenen. Mm. Vad är det vi kommer få höra? Vi kommer få höra Crazy For You av Adele. Oh. I can't wait. Men Ulrika, då vill jag tacka dig så jättemycket för att du kom hit ikväll. Tack själv. Innan vi ska få se Ulrika på scen här så ska vi ta en titt på reportage om en riktig samlare. För Åke Hellström har under årens lopp samlat på sig tusentals med grejer. Och nu måste han renovera för att få plats med allting. Men att slänga någon av hans samlingar är inte aktuellt. Det börjar ju med att jag är uppvuxen på en fastighet med väldigt gamla jordbruksredskap och dylikt. Och då tyckte jag var synd att skrota dem där. Så där föddes, tror jag, lite tanken kring att bevara gamla grejer. I 45 år har Åke Hellström från Bjumeträsk i Töre samlat på sig allt från en uppstoppad varg till en riddarutrustning. För att få tag på alla prylar har han varit runt på auktioner i hela länet, där han bland annat hittade en åtråvärd skrivmaskin från 30-talet. Enbart i museidelen finns det en säkerligen 250 grejer, men då i alla uthus, boder och utrymmen så har jag säkerligen bortåt nästan 1000 grejer. De som samlar brukar inte kasta saker och dessutom så ger man inte bort. Många har frågat faktiskt, för jag är ju dubbletter av en del. Men jag har sagt till grabben så här att vi får väl göra småningom. Får vi börja tänka i den banan att vi dubbletter sorterar vi bort och så kanske vi säljer ut dem. Bryggeridelen här är ju fantastiskt, vilka maskiner. Större än så här var inte bryggerierna förut. Man gjorde så att man skickade efter extrakt på flaska. Här så står det apelsin, blodapelsinextrakt förresten. Och sen blandade du med vatten i den där behållaren och rörde runt. Och sen för att få upp det då på tappmaskin, då gjorde du så helt enkelt att du tryckställde. Och så kom den upp på den här tappmaskinen och så stod du och tappade på det här sättet. 3 flaskor åt gången. Så det var ju rent hantverksarbete allt. Och sen sist av allt så skulle du stampa fast kapsylen och det gjorde du den här maskinen. Och kapsylen, det var ju en sån här grej som man rev i sidan, men det är för unga, ni har aldrig varit med om det. Och den var så vass i kanten så du skar det på fingertopparna ibland. Grannen här nere gifte sig med en kvinna i Haparanda och det fanns 2 bryggerier i Haparanda, Linder och Solsons. Men Linder här låg på den gatan hon bodde. Och när jag var där så fick jag se de här grejerna i ett uthus där och kan tillverka läsk då för en snäv bekantskapskrets. Men han gjorde även lite starkare produkter för en ännu snävare krets. Och på det sättet var det då. Då kom jag ihåg när jag var dit och köpa byggskivor på början av 90-talet när det var billigt i byggmaterial i Finland. Jag ska svänga förbi gatan där och se vad som hände med maskinerna. Då var gubben död men dottern i huset levde. Och jag frågade om jag får köpa grejerna och då sa hon, men gud vad roligt att det blir bevarat i Norrbotten. Så jag fick köpa det på stående fot och det gjorde jag ju. Egentligen var det ju så att jag ville ju inte kalla det bryggerimuseet. Men då var det en kvinna här från Kalix som var hit för kulturen. Och hon gav det namnet för att de tyckte att det fanns 2 andra museer i så fall med samma namn. Gårdsmuseum. Philipsborg har ett gårdsmuseum och därför tyckte hon att jag ska ta namnet Bryggerimuseet, men det är ju som sagt som du säger lite felvisen.
Det är ju sån vid bredd jag har på grejerna. Jag har ju varje sommar här när det är öppet här så droppar det in. Och här i gästboken så brukar vi ha en 250-300 personer varje sommar. Ja hörni, vi börjar närma oss slutet på programmet och vi vet alla vad som väntar. Men först vill jag bara säga tack till alla som har varit med och gästat programmet och tack till alla som har varit med och gjort programmet. Men nu, framförandes Crazy for You med Adele, Ulrika Kebecka Edlund och Joakim Persson på gitarr. Found myself today singing out loud your name, you said I'm crazy. If I am, I'm crazy for you. Sometimes sitting in the dark, wishing you were here, turns me crazy. But it's you who makes me lose my head. And every time I'm meant to be acting sensible, you drift into my head and turn me into a crumbling fool. Tell me to run and I'll race. If you want me to stop or freeze, and if you and me are gonna leave, just hold me closer, baby, and make me crazy for you. Thank you.